Hallå, gå för mitt extra konto som heter Salmo Gaming Streams. Jag kommer länka den i beskrivningen av denna videon. Och jag kommer livestreama på den kanalen. Fortnite, Five Nights at Freddy's och lite VR. Så jag går följa om ni vill se mig vara med live. Så ja, hejdå!